Ja, så ytterligare en vecka har projektet gått. Vädret har varit riktigt dåligt sommarväder. Regn, kyla och blåst konstant i princip. I veckan öppnar Norge gränsen för den del av Sverige jag bor i. Och en del av mig vill locka dit eftersom jag brukar göra det. Men i och med att jag hållit mig socialt distanserad i 3 månader eller 4 så vet jag inte riktigt säkert om jag vill utsätta mig för det eftersom viruset fortfarande finns och jag har stor respekt för coronaviruset överlag. Men här får ni se lite film från när jag var där för 3 år sedan. Ha en trevlig kväll, vi ses nästa vecka.